Dags för matte 1 fokus igen, och den här gången är den spännande rubriken procentenheter. Ett litet begrepp som verkligen inte utgör någon central del av kursen, även om det faktiskt finns i det centrala innehållet. Så är det en liten glosa som man ska ha koll på. Procentenheter blir relevant när procentsiffror ändras, vilket låter lite... Ja, lite flummigt kanske, men vi ska se om vi kan göra det ännu flummigare. Förhoppningsvis ska det väl bringas viss klarhet. Det här är helt enkelt för att undvika missförstånd, och jag ska väl försöka reda ut vad jag menar. Så jag tänker nämligen så här, att vi tar ett exempel när det inte är en procentsiffra som ändras. Jag tänker till exempel så här, att en lön ökar från 20 000 kronor till 25 000 kronor. Ange ökningen i procent eller kronor. Det är de två relevanta sakerna här. Att ange ökningen i kronor är enkelt. Det nya värdet minus det gamla värdet talar om att ökningen i det här fallet har ökat med 5000 spänn. Ökningen i procent, ja, då är det istället nya delat på gamla för att bestämma förändringsfaktorn. Med väl förändringsfaktorn bestämd så kan vi tolka den som en ökning. Så 25 000 delat på 20 000, tar jag detta i huvudet, gånger 5, 1,25, vilket betyder en 25-procentig ökning. Plus 25%. Vad hade då det här exemplet med någonting att göra? Ja, det är precis samma sak som procentenheter situationer. Det är bara det att tänk om det helt plötsligt inte är en lön som ökar, utan kanske ett partis väljarstöd som ökar. Från, ja, men låt säga 8% till 9,2%. Nu blir ju uppgifterna något förvirrade. Ange ökningen i procent. Och då skulle B-uppgiften också vara ange ökningen i procent. För enheten är ju procent just nu. Vilket gör det jätteförvirrande. Men då har man sagt att nej, när vi pratar om det som förut var kronor, då använder vi enheten procentenheter. För att helt enkelt säga, hur mycket har siffran hoppat? Hur liksom, vad är skillnaden mellan nya och gamla värdet? 1,2 procentenheter, eller PE som jag skriver. Notera att man inte kan använda procenttecknet, för procenttecknet är reserverat just för att prata procent i traditionell mening. Men här är det liksom procentsiffrans förändring som vi ska uttrycka. Däremot när vi ska räkna på procent på en sån här, då är det precis som tidigare. Nya delat på gamla, 9,2 delat på 8, vilket då skulle bli en förändringsfaktor. Den förändringsfaktorn kommer sen ge oss en tolkning. Eller ja, förändringsfaktorn ger ju inte en tolkning, men ger möjlighet till en tolkning. 9,2 delat på 8 ger en förändringsfaktor på 1,15, vilket tolkas som plus 15%. Så procentenheter är ett sätt att, så att säga, göra skillnad på de här två situationerna. Jag tog några exempel från gamla prov bara för att verkligen hamra in den här detaljen. Det första,
En typisk situation som anges i procent är ett mobils batteri. Och det ändras från 31% till 71%. Hur många procentenheter ändras det? Ja, här ska vi alltså tänka den nya siffran minus den gamla siffran. Så den nya procentsiffran minus den gamla procentsiffran. 71 minus 31. 41 procentenheter. Men det är inte 41%. För att räkna ut procent så är det fortfarande förändringsfaktorn och NGF-tänket som gäller. Nya delat på gamla. 71 delat på 31. 71 delat på 31 ger en förändringsfaktor på 2,29. Vilket alltså ska tolkas som en ökning på 129%. Så här kan procenttecknet användas. I den andra ska ordet procentenheter användas. 41 procentenheter, en gammal nationell provuppgift. Exakt samma sak. Räntor anges också i procent. Så då blir det också relevant att prata om procentenheter. Nya minus gamla. 3,65 minus 3,45 ger en ökning på 0,2 procentenheter. Medan motsvarande procent fortfarande fås som förändringsfaktorn nya delat på gamla. Vi får en förändringsfaktor som vi sedan tolkar återigen en ökning i mitt fantastiskt genomtänkta exempelmaterial till detta. 1,058 ger en ökning på 5,8%. Jag tar ett exempel till som är av lite annan sort. En text som handlar om en nyhetsartikel där väljarstöd, som jag redan råkade ha uppe som ett tidigare spontant exempel där. Väljarstöd anges i procent. Och tydligen enligt den här opinionsundersökningen som verkligen inte riktigt speglar 2020. Så gäller de här siffrorna att 7,2 har blivit 5,1. Och Socialdemokraterna har samtidigt minskat från 28,2 till 24,9. Då drar tydligen artikelförfattaren slutsatsen att Socialdemokraterna har störst minskning. Och det där med störst minskning är ju lite grann av en, det är en luring i det här fallet. För det beror ju helt på vad man menar. Pratar man procent eller pratar man procentenheter? Så därför bör vi reda ut de båda partiernas minskning i procent och procentenheter för att se om det verkligen är så att Socialdemokraterna har störst minskning för båda två. För i så fall kan man absolut säga att de har störst minskning. Annars får man nog precisera lite grann vad man menar. Så jag tänker mig att vi gör en uträkning när det gäller Socialdemokraterna och när det gäller Miljöpartiet. Och gör det i procentenheter och gör det i procent. För att verkligen se vad som gäller. Okej, procentenheterna för Socialdemokraterna, ja då ska vi tänka det nya värdet minus det gamla värdet. 24,9 minus 28,2. 4,9 minus 28,2. En minskning på 3,3 procentenheter. Motsvarande för social, nej, för Miljöpartiet. Deras nya värde minus deras gamla värde. 5,1 minus 7,2. Det är väl minus 2,1 om jag räknar rätt i huvudet. Så här verkar det helt klart som att Socialdemokraterna har minskat flest procentenheter. I procent, samma som vi har gjort några gånger nu. Nya delat på gamla. Vi pratar 28,2, 24,9. Det är Socialdemokraternas motsvarande siffror.
Nej, det gör vi inte alls, för nya värdet var snarare 24,9 och det andra var 28,2. 24,9 delat på 28,2 ger 0,8823. Det motsvarar, om man är osäker så kan man alltid själv ta bort de 100% med miniräknaren. Då gör man inte det själv. Men, ja, vi fattar. Alltså, det här motsvarar en minskning på 11,7%. Motsvarande för Miljöpartiet, deras nya delas på deras gamla, skulle då innebära 5,1 delat på 7,2. 5,1 delat på 7,2 ger 70,8% kvar. Men eftersom jag inte räknar själv så tar jag minus 100% och ser att det är minus 29,2%. Här kan man då dra slutsatser som säger att när det gäller procentenheter, då har helt klart S har en större minskning. Än MP. Däremot gällande procent så är det ju helt klart så att 29,2 är större än 11,7. Så jag håller med om att slutsatsen är lite snabbt dragen. Artikelförfattaren syftade nog på procentenheter. Eller visste inte skillnaden. Vilket också är en fullt tänkbar lösning. För det här med procent och procentenheter blandar man ju såklart ihop hela tiden. Om man lyssnar efter det i media så blir man till slut ganska less på att man lyssnar. För det dels är det inte så mycket att lyssna efter. Och dels inser man att det är ju såklart begrepp som blandas ihop. Och det är ju inte hela världen. Men om man ska prata matematiskt korrekt så ska man veta att procentenheter handlar om skillnaden i procentsiffran, medan en procentuell förändring fås via NGF-tänket och har enheter procent.